Hej och välkomna tillbaka till Gör det med RV. Idag så ska jag visa hur man tvättar en bil. Och sen tänkte jag visa hur man tankar också. Fan vad gött väder det är. Det är vinter nu. Det är perfekt det. Vad heter det som bara finns det i kameran? En buss i kameran eller? Jo, det är så här va, att det är kef sen allt av mig. Ser ni förresten att jag är läderlappen? Jag har en läderlapp. Nu ska vi se, så vi kokar kaffe. Det är så fan. Jo, idag är det söndag. Och jag känner mig lite utvilad. Det är dags för lite vlogging tror jag. Och ni får få det med. Ja, det är klart, eftersom det är vlogg. Men helt vanlig dag, söndag helt enkelt. Jag ska byta djur på svärfars bil. För att han har ju glömt att sätta på vinterdäck. Och det är ju snö ute. Som ni ser här. Så att, då sa jag till han igår så här, för han var här, vi hade kalas. Så sa jag så här. Ja men vad fan, jag har ju grejer annars. Ja men vad bra, men så gav han mig bilnycklar så här. Här, kiparen. Och sen så fick han kurs hem. Så jag ska tydligen göra det då. Jag menar ju mer att jag hade grejer om... Ja, det gick att göra det här, men det blir jag som fick det. Och det är bara en 10 minus ute och jag har ingen garage. Så att det blir perfekt där. Okej, Google, släck kök. Visst, stänger av 11 enheter. Okej, Google, vem är jag? Du heter Jonas. I natt så drömde jag att... Fan, jag har ju ingen mikrofon på kameran förresten. Då hör ni knappt vad jag säger. Jag har satt på kameran. Så där hör ni mig möten! Nej, men... I natt drömde jag en grej. Att jag var kompis med Anis Don Demina. Och så satt vi så här och höll på med hans dator och... Vem är Jonas Livros egentligen? Och sen vaknade jag här och så var det inte sant. Fan vad kallt det var ute. Det här kommer inte bli roligt. Rätt gött va? Den skulle ha satt på de här hjulen. Jag hade inte dragit åt dem ordentligt, vilket är ganska farligt. Jag måste ju dra åt hjulena, vet ni, med ett sånt här dragskraft så att det inte lösnar. Grannen, kom hem nu. Vet ni hur kallt det är? Det är typ 10 minus. Men det är rätt gott här. Jag ska åka och... Men håll käft. Pumpa luft i däckerna. Det var så jävla kallt ute så den här... tryckluften frös ju för fan fast för mig. Så jag
mätaren funkar inte. Jag såg inte hur mycket tryck det var. Vad fan är det här nu då? Dörrjävel. Men det är så... Eller hur är det härligt med kyla? Alltså... Det här jävla landet vi lever i, jag älskar Sverige, men fy fan vad kallt det blir. Bilarna pajar, det går inte att stänga dörrar eller någonting. Fy fan vilken röv. Det är tur att det går att sladda i alla fall. Det är kul med vintern. Det är fyrstift på den här jäveln, det är ganska kul. Jag har ju fyrstift på Mersan också, jag har fyrstift på bilar. Alla bilar jag har haft typ senaste 5-6 åren, men... Jag har ju inte fattat om man kopplar ur antisladden på Mersan. Plus att det är så här lite motor än, så det är inget roligt ändå. Men fyrstift är ganska kul. Första gången jag skulle sladda med fyrstift hade en Mercedes ML med 22 tums fälgar på, med Hakkapeliitta dubbdäck. Skulle sladda lite tänkte jag. Hade ingen aning. Jag hade aldrig sladdat med fyrstift. Oj, här skulle jag in. Jag gick inte nu då. Hade aldrig sladdat med fyrstift överhuvudtaget. Skicka på som fan en kurva där. Och det bara gick åt helvete. Skett in i trottoarkanten. Knäckte helt färgen, gick av. Men det gick på försäkringen. Som tur var. De där jävla däckarna. Fan vad de kostade. Var det 11 000 styck? Eller något sånt där. Ja, det är roligt med bilar, men det är dyrt. Det är dyrt. Mm. Ja. Det går ju skitfort det här. Riktigt fin grej på OK. Yeah! Here we go. Får upp så svärfar blir glad. Jag är en svärmorsdröm, så enkelt är det. Vi kan inte undgå detta faktum att det är vinter i Sverige nu. Och på vintern kommer det snö. Och jag har aldrig haft en snöskoter. Men jag antar att det är många som ser det här som har det. Jag vill ha någon riktig rolig maskin. Såklart. Vad tycker ni jag ska köpa för något? Kommentera här nedanför vad jag ska köpa för snöskoter. Och varför just den. Så är ni görsnära mot mig. Så vi ser om det går att sladdra. Nej, det gick inte. Det var inte hårt här. Det läskigt med Passat är att farthållaren är här nere vid mitt knä. Så när jag liksom sitter så här högt upp, slår i knä, så går farthållaren i. Så ja, och så när man trycker den upp och så gasar i bilen, så det är livsfarligt. Fan i mig, jag kan köra över folk. Ja, och nu vet ni det. Nu ska jag åka över till Karlskoga för en personal till mig har sjukskrivelse. Så jag måste åka över och göra lite nytta där. Och sen så ska jag med käringar till ett nytt gym som har öppnat här i Kristinehamn. På invigningen där. Det ska bli kul som fan. Riktig toppanläggning. Så jag blir så jävla nice att starta år 2020. Med ett gött nytt gym och kanske få ordning på träningen igen. Skulle vara jävligt nice nu när huset snart är klart och man får lite mer tid över till att ta hand om sig själv. Det roliga när man åker i svärfars bil är att det kan alltid stöta på, det kan alltid komma en överraskning, för han kan ju ha glömt att hälta i olja i motorn och såna här grejer. Så det är alltid en överraskning. Oj, här var det hårt som fan. Det roliga med fyrhjulsdrift är att man kan liksom åka på ställ hur långt som helst, för att det är bara att styra och gasa åt det hållet den vill, så kommer man dit. Så länge den har bra däck och bra med fräs under huven. Det har den dock inte i den här bilen. Men fy fan, det går bara rakt. Varvväxlar av bilen. Ja, han vill inte växla den här. Då. Kanske inte någon olja i växellöd. Det kunde ju som sagt inte vara någon överraskning om det var så. Det blir en överraskning, men man blir aldrig överraskad. Hur fan pratar jag? Så där.
Då var jobbet klart för idag. One Life Gym. Karlskogas bästa gym. Perfekt det. Vi ska in på McDonald's eller på sig. Burger King. Extra lång chili cheeseburger. Är vloggen här nu? Vloggen för mig. Hej. Oj, oh, jävlar vad nära att du var smal. Jag äter extra lång chili cheese. Det är den godaste burgaren på Burger King. Men man måste ta bort jalapenon har jag sagt. Så där. Då ska jag gå in och kolla på det här nya gymmet. Har ni hört mitt medverkande i podcasten Skitsnack och funderingar? Om inte så gå ut och lyssna på det. Det avsnittet släpptes i fredags. Så att... Och säg vad ni tycker. Kan ni också kommentera här nere för vad ni tyckte. Det var min första medverkan i en podcast. Och jag tyckte det var lite läskigt. Jag var lite nervös. Jag pratade lite mycket, avbröt lite mycket tror jag. Men det var kul. Och jag är lite sugen på att starta en egen podcast. Vad tycker ni om det? Borde jag göra det? Va? I så fall, kommentera om det med vet jag. Ha lite diskussioner i jävla kommentarsfältet så det händer något. Nu ska jag gå in och kolla på det här nya. Men kommer bli gött som fan. Så jag börjar träna som fan nu. Luftfjädringen har också paja på marschan. Men det var ju ganska fränt. Då får man en liten insikt i hur det ser ut när han är låg. Eller hur Petra? Ja, det är fint. Det blir att sänka bilen. Mm. Det känns som man blir bara lägre och lägre, eller? Mm. Rätt fräscht ändå. Perfekt det. Men fy fan vad obekvämt det är att åka en sänkt bil. Den börjar bli gammal. Måste ta hand om röva. Hör Petra. Mm. Vet du hur man vet att du har använt mina tröjor? Nej. Man tömmer fickorna så ser man hur det ser ut här. Ja. En skruv. Ett ljus. Och en hudsalva. Mm. Och lite pengar som inte har gått att använda på 4 år typ. Eller 10 år kanske. Ja. Har jag haft den så länge? Ja. Nej, du vet inte vad du håller på med om dagarna, så att då tänker du att jag ska ha med mig lite pengar ut, munsalva och en skruv och ett ljus. Mm. Bara så du vet Petra, så går du inte använda de pengarna längre. Mm. Han heter kompis och hon heter kattmamma. Vad vill du? Vad är frågan om? Kajsa heter han, han är gud gammal. Och det ligger Kajsa tror jag att hon har bebis. Grisbebis. Här är kylskåpet vi pratade om i podden. Pökra. Så visar. All fräna grejen kan göra. Kan du se här allt möjligt. Kan du kolla i kylskåpet. Här har vi ett tacos till exempel. Det är därför jag har sån här tacosös här. Och här har vi mjölk och den skiten. Nu ska jag göra tacos. Fint, vilket bra ljus du fick. Mm. Riktigt YouTube-ljus. Nu ska jag göra taco-grej. Så följ med så får ni se när jag gör tacos. Det blir skitskoj. Passa sen. Petra stod och snackade skit här. Och så hörde hon när jag satte på kameran. Så hör hon så avbryter jag så här. Nej, men för de är ju väldigt speciella. På ett härligt sätt. Petra, hur avslutar man på YouTube? Ha det bra, hej. Nej, men skärp dig. Titta men jag tycker inte om att det är så jävla nära. Det är inte nära. Titta i kameran och säg. Men du är väl inte färdig med filmen än? Nej, men säg. Okej. Okay. Tack för att du tittade. Vad ska jag säga? Prenumerera på kanalen. Tack för att du tittade. Prenumerera på kanalen. Tumma upp. Tumma upp. Kommentera. Kommentera. Följ med på Instagram. Följ med på Instagram. Inte mig, men Jonas. Ja. Och ha det bra. Ja, det där får du träna på tror jag. Filma mig. Det första man ska ha när man ska göra sån här pannkaka, det är tacos, bröd. Du får filma här tallriken. Sen ska man ha shit, eller curry som jag brukar säga. Så, men det här är helt sjukt, varför ska jag visa? Alla har gjort tacos. Sen har man på allt det här, och så äter man allt det. Det är bra som fan det. Nu avslutar jag den här filmen. Prenumerera på kanalen, tumma upp klippet, kommentera, följ på Instagram, det heter Jonas Livros, jag heter Jonas Livros på alla sociala medier. Och tills nästa video. Ha det bra. Nej, jag vet inte. Så får ni ha det så jävla bra. Hej.